Ja, Allan Pettersson, här uppe på Åsegatan sitter du alltså och skriver musik. Och nu om en vecka så ska vi få höra din 10:e symfoni. Du har arbetat i hela ditt liv med musik. Betyder det att kom du från ett hem där man arbetade med musik? Varför inte det? Vi kan börja prata ändå. Hur var det så att när började du arbeta med musik? Det är för jävla mycket lampor och skit. Alltså, är det för jobb? Är det därför inte du kan? Eller vad? Ja. Hur ska vi börja ställa då? Du kan visst berätta för mig. Va? Du kan visst berätta för mig. Varför arbetar du med musik? Av allting man kan arbeta med. Om jag sitter så här gör jag något. Nej, det är det. Jag vill vila benen. Men nu är jag ju förstörd på hela början. Nej då, ja, men det är ingen fara. Så det... Ja, det kan ju få börja om den där frågan. Ja, men det kan ligga kvar, det gör ingenting alltså. Alltså? Ja. Nej, det går att stänga av hela skiten, jag kan inte. I en ålder när de flesta människor börjar stelna vid 40 år började Allan Pettersson att skriva sin egen musik. Eller rättare, då fick han äntligen skriva den. Han tog sig den rätten. Han etablerade sig som tonsättare på Åsegatan, 4 trappor utan hiss. Här har han nu suttit i stort sett isolerad under 25 år och skrivit. Och brottats med sin musik, med sig själv, med Gud, med djävulen. Men hela tiden har han hållit käften. Allan Pettersson har alltid vägrat att använda något annat språkrör än sin egen musik. Vi har fått 10 symfonier av honom, varav 2:an och den 7:e finns på skiva. Vi har fått hans barfota sånger. När han började så sades det kanske både lite hånfullt och gamängaktigt, numera också med beundran, vem fan är Allan Pettersson? Idag skrivs det lysande recensioner om hans musik i London, New York och San Francisco och inte minst i Stockholm. I kväll ska Allan Pettersson berätta om sin väg från fattigdomen på Söder i Stockholm, om svårigheten att få studera, om altviolinisten som hamnade i konsertföreningen och aldrig fick spela solo, om uppbrottet till symfoniker, om kampen att få bli tonsättare till den dag han började skriva sin egen musik. Man kan ju arbeta med mycket i den här världen, men vad var det som gjorde att du började arbeta med musik? Ja, du frågade nyligen om jag kom från en musikmiljö. Inte sant? Jo. Ja, jag svarade på den här frågan. Det är ungefär som fråga Maxim Gorki om han kommer från en litterär miljö. Han kommer ju från en promdragare. Fadern var ju promdragare. Och... Din far? Min far, han var smed alltså, grovsmed. Och jag växte upp här på vid Nytorget, ovanför Nytorget, Skånegatan. På Söder? På Söder alltså, nedanför Vita Bergsparken. Jag har talat en del gånger om det där förut, alltså jag blir pumpad på det. Jag tycker inte om att tala om det för att det är inte precis några angenäma minnen. Alltså vi växte upp i en liten lägenhet som låg, i källarlägenhet kan man säga, låg under jorden med galler för fönstren, gallerburar för fönstren. Och vi var 6 personer och...
en ren typisk arbetarfamilj. Alltså en arbetarfamilj från den tiden, från början av seklet. Inte som våra dagars arbetarfamilj. Det är ju snarare medelklassfamilj. Och där sjöng alla och spelade alltså. Så man kan ju säga att det var en musikfamilj. Alla sjöng och spelade. Och min bror hade lärt sig spela fiol på egen hand. Noter och allting. Hade en ganska ansenlig repertoar. Var en typisk fiolbegåvning. Och det var han som väckte mitt intresse för musiken. Han lärde mig första greppen på fiolsträng. Det var hans instrument du lärde på alltså? Ja, han visade första greppen och måste jag ju ha en egen alltså. En egen fiol, och det var jul. Jag gick och sålde julkort och så jag fick upp en fiol. Jag kommer ihåg, jag gick ner till Gottfrid Johansson vid Järntorget. Den finns väl kvar fortfarande där. Jag fick en fiol och låda, stråka allt för 10 kronor. Och sedan gick jag in till nothandeln väg i väg. Det var Carl Jans nothandel. Och så jag ska behöva köpa en fiolskola, så här. Sitt, där satt han som en stor valrost där bakom kassan och röt, sitt. Och jag uppfattade inte riktigt, då röt han igen, sitt. Och då såg jag omkring om jag skulle sätta mig då. Och så säger han igen, ska det vara sitts fiolskola? Och med den fiolskolan och fiolen så knällade jag upp till Söder och så började mitt liv som musiker. Hur gammal var du då? Ja, kanske var 10 år. Jag kom inte ihåg så exakt. Och därmed var det slut med alla upptog på gator och på gården här. Jag var en så kallad buskrabb alltså. Då blev alltså fiolen ditt liv? Blev fiolen, ja. Men det var väl inte bara att ta den där fiolen och sen börja och spela? Men det var innan dess, alltså då hade jag ju börjat plugget. Vi bodde på gränsen till Katrina och Sofia församlingar. Jag kunde hamna till lika väl Katrina, men jag hamnade i Sofia alltså. Sofia folkskola. Jag visste inte några speciella musikintressen på sånglektionen. Tvärtom. Jag var ett riktigt bus för att spela fotboll och slogs med grävarna på gården. Och skolfröken sitta och laga glasögon med sytråd under rasten och så vidare. Så hade vi, jag kommer ihåg första musikläraren jag hade, det var Långa Jesus. Vet du vem det är? Det var Einar Eklöf, tonsättaren till Morgon. Som just i Björling sjunger med Sonny Lahn. Och jag var en glad och pigg grabb alltså. Men det gick honom på nerverna, så jag kom ihåg det var en sånglektion. Det var en stor lång kar med stora händer som närmade sig han långsamt mig. Med handen utsträckt så här. Kom allt närmare och närmare den där stora handen. Och när jag kom in på mig så smällde han till mig så jag åkte av stolen. Och sen var det inte nog med det. Sen skulle han anteckna ordningsmannens anteckningsbok att jag hade uppfört Milla så jag skulle få prygel av huvudläraren alltså. I musik eller huvudläraren? Nej, alltså, i musik, det är ju ett bejämne. Man har ju en huvudlärare som meddelar undervisning i alla det övriga. Han heter Sten Lundahl. På rasten, alltså, det var en kille som skulle in på uppfostringsanstalt nästa dag. Efter Sandberg, han fick dagen där. Ta hit den där boken, jävla boken, sa han. Så jag tog ut mitt namn och skrev dit sitt.
Och då sa Lundholm när han fick se den där boken, jag kunde förstå att han skulle ha en tjattyg sista dagen. Han var, tycker jag var fint gjort. Och där i den klassen där gick en liten grabb som hette Lennart Samuelsson, tror jag. En liten snäll grabb, han hade skrattgropar här. Han slog sig aldrig, han stod snällt, han var för blyg och tittade på sig där. Han hade skrattgropar, smilgropar, vad heter. Jag kommer ihåg, det var en gång på 40, det var ju på 10-talet, på 40-talet så kom jag om hörnet där på Östgötagatan här. Och då kommer en kille där, en lång grabb, och ropar, en lång karl, hej på Rallan, spelar du fjol fortfarande? Jag är Gunnar Lindgren, så här, vi, det kommer jag ihåg, vi var kompisar i samma klass. Jag är chaufför, sa han, lastbilschaufför. Jaha, jag kommer ihåg mycket vi. Kom du ihåg Lennart Samuelsson, sa han. I honom, de skrev om i tidningarna. Snutarna jagade honom i skogarna, till slut sköt han sig. Det var lilla Lennart med skrattgroparna. Ja, för att återgå till det där 10-talet alltså, så det var Vita Bergsparken där jag tillbringade min liv. Där, mitt liv, där gick jag upp med, jag sprang barfota, kom och gick upp soliga sommardagar med en liten barkbåt i handen och satt där vid vattenpölarna, bergskrevorna där och såg den där flyta och himlens moln spegla sig i vattnet. Det var underbart. Man var så långt bort där från den där vuxna jävla idioten. Alltså. Nu är man själv en sådan, alltså. Vuxen jävla idiot. Och man åkte skidor runt kyrkan och eller där uppe. Och ja, jag känner varenda hus där fattiga människor bodde. Och där bor nu alla dessa kändisar alltså. Alla kategorier, med eller utan gitarr. Och så sitter kulturborgarrådet Willem Forsberg sitter där i en av Malmgårdarna. Jag undrar hur kändes för de där fattiga människorna som kördes ut från de där kåkarna en gång. Gamla fattiga människor. Jag undrar vilket öde det blev för dem. Men vi lever ju ett demokratiskt samhälle så det. Nå, alltså, det var om Vita bergen det. Nu fortsatte du sen, det blev ju musiker. Därför jag konfirmerade sig den kyrkan också. I Sofia? Ja, Sofia kyrka. Ja. Vad sa du? Hur fortsatte du sen? Du blev ju musiker, du blev ju yrkesmusiker. Ja, alltså jag talar om nu om Einar Eklöf alltså. Ja. Jag var inne där. Alltså jag visar inte några spår, särskilda intressen där. Men sedan då så väcktes ju intresse, jag började spela fiol. Lärde mig helt dåligt på egna. Det fanns ju ingen möjlighet att få en lärare. Det var ju otänkbart. Det var nog med att man ställs och bara och dra på fjol istället för att ställa små verkstaden och fabrik som alla andra gjorde. Det var ju kriminellt att ställa sig och dra på. Det hördes hela kvarteret. Det hördes till andra sidan kvarteret, Bondegatan. Kom en chaufför en gång över och bara med stänga fönster för han sov om dagarna. Jag träffade en kille som bodde vägg i vägg där för några år sedan och sa att det var en jävel som man jämt hörde man i den där fjolen. Och det var roligt att höra, det visade ju flit. Du var asocial med andra ord från deras synpunkt? Ja, jag var asocial alltså. Och men du var inte asocial även att du kom till Ackis? Ja, alltså det var en lång väg till akademi. Alltså, eftersom jag inte fick någon lärare, sedan kom Sven Lilja bli musiklärare. Och han kunde ju inte undervisa mig någonting. Men han blev en slags impresario så jag fick spela på sossemöten och begravningar och alla slag av fester. Precis den första gången fram till det fick en recension. Det var, jag var 14 år och spelade på en fest på Gilde, en julfest på Gildet. Och det var tonsättaren Adrian Dahl som komponerade, som ackompanjerade. Och det fanns ingen notstil så Sven Lilja stod och höll i noterna där och vinglade som fan. Jag fick följa med. Och sen skrev en kritiker nästa dag, Dagsnytt, Allan Pettersson spelade något omoget men med en anmärkningsvärd god känsla. Och
Jag som är 14 år kan man själv, jag född 1911, vilket år var det? 25 va? Ja, kanske där ja. Första gången. Så jag sökte in till akademin först efter några år. Jag hade börjat spela fiol. Och jag tog min far med mig, jag måste ha målsmän alltså. Jag fick bjuda honom på spårvagnen. Gillade han det överhuvudtaget? Att du skulle gillade han att du skulle till akademin då? Han var först en likgivare. Han gav väl fan i det om jag skulle. Det var ingen uttal som bryr sig om det. Jag förklarar för dig. Att det där kan ni inte förstå. Att leva upp i den arbete. Jag jämför det med dagens arbete. Det är ju inte. Det går ju inte. Det går ju inte. Det måste man uppleva känslomässigt. Det kan man sitta och uppleva litterärt. Inte. Alltså det. De var snälla mot mig. De skällde inte på mig för att jag stod och spelade fjol. För de kände att det var något speciellt hos den där grabben. Alltså. De visade en viss respekt för mig. Och även om det kärringarna i huset försökte få min mor och få in mig på uppfostringsanstalt och sånt där. Och han, alla möjliga sina där historier. Men det kom utifrån. Så han följde med alltså. Och där satt återigen tonsättaren. Han heter Bro Bäckman. Och han nekade mig att prova. Alltså. Jag fick aldrig prova. Hur gammal var du då? Jag var kanske en 12 år. Och sedan efter några år så följde Sven Lilja ner. Med ner. Och då satt den där tonsättaren Bro Bäckman där igen. Och nekade mig återigen att pröva. Sen fick jag gå och dra bena här efter på Söder. Spela på ölskap och dansbanor. Och allt. Tills jag blev 19-20 år. Och då satt Sven Källström som direktör där. Och då fick jag pröva. Det var 40 platser. Två sökande. Tvärtom. Det var 40 sökande. Och två platser. Och den ena platsen fick jag alltså. Hade du flyttat hemifrån då? Flytta hemifrån? Vad fan skulle jag flytta hemifrån med? Vad skulle jag få pengar till det? Så jag bodde fortfarande hemma där. Med gallerburarna på fönstret. Så jag var för samma intern. Jag kände mig som en intern. Och känner mig fortfarande som jävla intern. Jag sitter på Osegatan. För att jag får upp. Utan dess. I alla fall så. Så. Det gick på sned alltihopa. Gustav Nordqvist sammanfattade hela på något sätt. Gjorde en konklusion av det hela. Jag förstår varför Pettersson ni reagerar. Jag blev en rebell alltså. Jag gav fan i alltihopa. Jag gav mig ut och spelade med den tidens popband i folkparker och gick inte på lektioner och så vidare. Gustav Nordqvist sa, jag förstår varför ni reagerar mot slentrianen här nere, sa han. Det var väl inte bara det var mycket annat alltså. Som jag kan gå in på här. I alla fall så. Och fy fan vad det hände mycket under den tiden. Slutar du att gå på undervisningen då? Eller? Ja, jag gick inte på lektionerna. Jag gick inte ner dit. Jag kan fan i det. Vad gjorde du då? Jag spelade ute. Jag spelade resten Sverige, runt hela Sveriges folkparker. Spelade Arvika, fullsatta Arvikas folkpark. Där och tusentals med att spela Cigognevajsen och Sarsate utan att komma på mig. Med glöd intensiv. Och på tröjan stod det kom och blås. Bandet hette det, alltså sjömansdräkt. Sen när jag kom innanför ridån så sa chauffören, han grät. Åh herregud, det är alldeles för fin på det här. Så. Och fan vad man skulle kunna berätta minnen från den tiden. Och efteråt, då var det mackel med gaget alltså. Och då stod vi där i nattmörker på dansbanan och gubbarna ville inte betala. Och grabbarna skulle ha det. Och till slut så sa de, ja om han där spelar ett solo där så ska du få det. Så det var jag, det fick jag stå där mitt i natt under stjärnorna och spela där. Det minns hela mycket. Jag vet, jag kom, vi hade varit på en turné, det här kom låsgänget, jag vet inte, uppe i Värmland, man var så när vi kom hem på morgonen och körde till natten där.
kom till hörnan av Skånegatan så slängde jag den där sjömansdressen allt i bilen och sa nu jag fan i det här hejor och så såg de mig aldrig mer. Och jag började då återvända då till den normala gången där nere på akademin. Men det ville sig aldrig riktigt för Nordqvist i Willers högsta grad. Så jag började komponera för där alltså. Det visste ju inte Nordqvist om. Och jag inte hade råd att ha piano hemma och inte plats heller. Så fick jag sitta i en kyrksal, Sofia kyrksal, när den var ledig. Och där började jag en tonsättare kom till där alltså. Och det var där jag skrev sex sånger som bland annat Margot Rödin och Broder Östman har framfört så kongenial. Underbart. De skrev det när du satt i kyrksal. Där satt jag och jag hade kunnat skriva lika många som Frans Grobet och jag hade kommit upp en dag och skulle hämta nyckeln så säger vaktmästaren nej, ni får inte låna nyckeln av kyrkan. Och då gått till kyrkoheden, det var kyrkan i Klebäck förresten, socialdemokratisk riksdagsman. Och då sitter han där och skriver så här, frågar varför får jag inte sitta i kyrkan? Alltså grannarna klagar, fortsätter skriva det, grannarna klagar för det brinner ljus om nätterna så ni får inte sitta där. Jaha, så. Och ser inte upp på mig utan fortsätter här, alltså försöker inte på någon sätt ta hand om den fattiga grann. Som man visste var en öl i akademin och måste ha sitt instrument. Jag glömmer aldrig, jag stod utanför där på Borgmästargatan med min lilla portfölj och mina sex sånger där i och mycket annat där. Och visste vad fan jag skulle ta vägen. Och till råga på allt när jag kom till akademin så säger pianoläraren, han har fått en annan pianolärare, återigen en tonsättare, Berna Lilja. Då säger han så här, har man inte råd på piano ska man inte gå på sån här institution. Och trots att jag påpekar att det står faktiskt statuten att det från början var anstalten, jag kallar för anstalt, ämnad, undervisningen var ämnad till mindre bemedlade. Det står faktiskt om man inte tar fel. Och sen har han gått ner till läroverksstyrelsen, talar Rydström om och yrkat på att jag skulle få sparken. Eftersom han inte har råd att ha instrument, piano, det var ju bara ett biämne för fan. Och jag, va? Ja, fortsätt. Jag menar, och det var åter en tonsättare. Han var medlem i tonsättarföreningen. Jag hade då med mina sex sånger och mycket andra skrev, så det var kompetentare av han att sitta i tonsättarföreningen. Han skrev en ordvisa. Ja, mycket som är mager, min mär och gamla frilla, mitt offer till min herre är mindre än det lilla. Bland mycket som är fager är fagrast allt som tiger, den blomman av min herre som ensam står och niger. Ja, mycket som var längtan, man har väl vanan kvar. Sen man har bara längtat i alla sina dagar. Men kanske att det längtar till någon som i väntar. Men varför väntar han? Och varför längtar jag? Ah, det som går och sörjer, jag kanske sörjer mest. Ty världens fröjd bedrager en ensam liten gäst. Av det som går och spörjer, jag spörjer mycket så. Men den jag går och spörjer, han svarar aldrig på. Ja, mycket som är krokigt och börjar krokna till. En lie och en nacke som långsamt böjes till. Ja, mycket som är tokigt, stå kanske själv du vet,
att tokigast är den som tror han någonting vet. Sedan en dag så säger Lallomor, professor Lallomor, kan inte Allan Pettersson bara spela allt fjol? Och det blev vändpunkten i mitt liv. Därför att då fick jag en lärare, alltså jag kunde mer faktiskt än den läraren, jag vill inte nämna någon namn. Och jag blev nästan inofficiell lärare på akademin, för jag fick ju, hans elever kom ju till mig sedan, tog undervisning på lärarsamtid. I alla fall, då fick jag en lärare som lät mig hålla arbetet efter mitt huvud helt och hållet. Alltså. Han lade sig inte i mitt, i min, och jag fick, jag blev intresserad av detta instrument med sin egenartade ton. Och men det är uppenbart, alltså man ska klart för sig att det var en skapande konstnär som spelade på det instrumentet. Jag var ingen instrumentalist ords bemärkelse. Alltså jag skapade på instrumentet. Jag behandlade de fyra strängar på en alfiol. Jag behandlade som de fyra instrument alltså. Varje instrument som har en klangfärg som motsvarar ett blåsljus med en flöjt och en bå och en klarinett och fagott och så vidare. Och jag satte ut fingersättningar därefter, så när andra människor fick de där noterna så kunde de inte spela dem, därför det var mina. Jag skapade fram speciella instrumenterade instrumentet alltså. Och jag spelade bland annat Hindemiths, alla de där arabistiska sonater. De fick jag inte spela på elevkonserterna där, för att det skulle kärngarna förslag, som Källström sa. Det gick inte för sig. Men jag spelade Reger solosonater, kom jag ihåg. Jag spelade den på en sån där stor uppvisning där vid julen. Och Lillebror Södlund kom där i korridoren när jag skulle gå hem. Det där var bra gjort av alla. Jag stod där alldeles ensam och spelade. Det finns inga komparement till det där. Och Källström stod nere i korridoren där nere i vestibulen och hade sagt åt folk där: Allan Pettersson, det är Sveriges bästa altfiolist, och så vidare och så vidare. Det där nämner jag som en information, inte som någon PR för mig själv och så vidare. Jag kan kosta på den där informationen därför. Det har hänt så mycket annat. Och gubbarna började undra när det var det gått Allan Pettersson som var så vidare. Så det slutade ju hela det där med att jag fick den förnämsta utmärkelsen på akademin, Gelin-stipendiet. Och detta på ett biinstrument. Allt gjorde det, ansågs ju vara biinstrument. Så jag kom ihåg Charles Berke sa ju fan, kan man ge, jag hade sagt att någon kan man ge en linstipendiet till mig, kan spela allt. Man får ju se till begåvningen. Och på det viset så jag blev som en annan människa. Jag blev Allan Pettersson alltså. Och jag kom in i kontrapunktklassen och fortsatte där i kontrapunkt för Melkus. Sen var det frågan om att jag skulle ut och studera för det där Gelin-stipendiet naturligtvis. Och då sa jag åt Melkus det att jag vill fortsätta att studera kontrapunkt, komposition också. Nej, nu ska du spela altfiol, sa han och så vidare. Och det var ett stort misstag det där, därför att han satsade mer, jag var en dubbelbegåvning, han satsade mer på min instrumentala begåvning. Och du lydde honom alltså? Jag lydde honom därför att jag metodiskt hade på något sätt självförtroende för den andra begåvningen brytes ner. Jag hade skrivit kammarmusik och sådär skissartat. Jag satt och skrev ner medan jag vilade från övningen, satt jag med de där notpapperna i knät. Det var ett rum där, ett bakgrundsrum på Hornsgatan, kommer jag, fanns ju ingen piano eller någonting. De hyrde ut högtyskläder och sånt där. Jag satt där och skrev där. Och
Och de där skisserna låg gömda sedan, men det var faktiskt så avancerat och radikalt så det fanns, så skrev man ingalunda här på 60-talet här i Stockholm. Jag hade bara en vanlig skrapa, alltså fabrikskrapa till Alfjord, och spelade på en röd jävel, om vi så får säga. Och fiolisten, han åkte ner till Hjort och Söner i Köpenhamn och köpte en fin italienare, alltså en edel italienare, och tyckte nog han var lite stöddig mot mig. Han satt i konsertföreningen. I alla fall så spelade vi, såg jag av den där Passacaglian. Så dagen efter skrev Moses Pergament i Svenska Dagbladet att herr Pettersson har antagligen ett väldigt underbart instrument. För varje fall spelar man med särdeles vacker ton. Jag alltså. Och det var ingen fadäs av Moses Pergament, alltså. För det berodde inte enkelt på att jag var en skapande konstnär, alltså. Jag skapade in min själ i detta instrument, alltså, i denna ton. Dessa finnerviga fingertoppar här, alltså. Signaler upp till hjärnan, allt det där. Jag skapade in allt detta instrument, alltså. Det var en skapande konstnär. Så det var så det gick till, alltså. Och sedan det var alldeles riktigt, det var ingen för det som Moses Bergman, utan det var konstaterande av ett fenomen, alltså. Så låg det till med den saken. Ja, alltså 39, då fick du alltså deras Lindstipendiet för att åka till Paris, men du kom alltså aldrig iväg till Paris för det blev krig. Fan, kommer jag iväg till Paris? Kommer inte jag iväg till Paris? Det verkar provocerande på något sätt. Jo, jag kommer iväg till Paris. Alltså, jag reste trots krigshotet. Alltså. Men sedan blev krigshotet en verklighet. Alltså. Nazisterna började ockupera ena landet efter andra. Meningen var att de skulle ockupera hela Europa. Så jag blev hemskickad från konsulatet. Alltså. I Paris alltså? I Paris. När jag var i Paris. Alltså jag började för Maurice Vieux när jag kom till Paris. Det var världens förnämsta altfiolist. Han var lärare vid konservatoriet. Han var solartist vid operan. Han var mycket flitigt anlitad solist över hela kontinenten. Och han var, kan man säga, altfiolens kassalt. Alltså. De var mycket intima vänner. Det var inte bara du som kom till Paris. Jag? Ja, utan även Hitler kom till Paris i samma veva. Ja, Hitler, ja. Alltså, det gick sin gilla gång där i Paris, studierna Morsieu. Och tyskarna, de gick in i Holland, de gick in i Belgien och de närmaste steg för steg Frankrike och gick in genom Marginallinjen och kom in och gick in i Frankrike närmare och närmare, närmare. Jag tänkte inte så mycket på det. Och där kommer det intressanta in, alltså. Det visar att jag heller inte var någon vanlig instrumentalist utan var skapande konstnär. Därför denna oerhörda fantasi och inlevelseförmåga som gjorde att jag led mig bort ifrån den där ohyggliga realismen omkring mig, alltså. Så ensamna utvecklade sig snabbt, alltså. Så till slut stod ju tyskarna utanför Paris och då fick man se denna bild, hur detta lämmeltåg av människor som vandrade ut för Paris och drog vagn, allt vad som fanns i vagnväg, barnvagnar, allt hade de med sig och kastat upp sina saker på, och fulla deserterade soldater, polacker och fransmän strövade bland dem, alltså med sönderrivna uniformer där och det var ett beklämmande tåg bort ifrån Paris. Och villorna tömdes. Jag bodde i en förstad till Paris, nota bene. Och villorna tömdes. Människorna flydde därifrån och där såg man döda hundar låg i trädgårdarna. Döda hundar, det bästa hos människan är hunden. Den dödade dem. Sprängde ut det. Fick inte en hederlig begravning ens en gång. Och
Så var det dags för lektion igen. Inga bussar gick och allt. Så det hände, då fick man se det kuriösa. En ung man går med en altfiol i ena handen. Om portföljen andra vandrande mot hela denna ström. In mot Paris alltså. Det var ju inget märkvärt i sig själv. Men det intressanta som jag sa var den där världsfrånvändigheten alltså. Och sedan var det ganska långt genom Paris och till Sacré-Cœur. När jag kom upp till Sacré-Cœur till Morsieus ateljé där och ringer, så ringer det inte. Strömmen var bruten. Och då ropar kafévaktmästaren på andra sidan mig till sig och säger att Morsieus har evakuerat med operan för en vecka sedan. Han måste ha varit panik, men han har inte meddelat mig någonting. Måste ha varit panikstämning. Det beskriver situationen där, hur det var Paris. Och då gick jag upp till svenska konsulatet och där stod Wallin, numera konsul Wallin, och sa, nu är det lika bra att åka hem, så finns det möjlighet att komma hem, för nu har jag ju ingen lärare, har väl ingen här att göra. Det är ingen idé, som har vi väntat tyskarna natt. Och jag knallade hem till min förstad igen med min altfiol och mina noter. Och på natten kom tyskarna och då kunde jag från mitt fönster höra det här. En sån jävla armé de åt det här för hela natten, detta trampande. När du kom hem från Paris, då kom du alltså till konsertföreningen. Just det, min känsligheten var slut alltså och jag talade och... I första repetitionen så kom jag för att sätta mig på den platsen som jag hade provspelat till. Det var just jag Björks plats, den förnämliga fyllist, det var i andra pulten. Och då sitter min vikarie där som var vikarie för mig under den tiden. Och säger, det här är min plats. Jag ser en sån jävel, säger han, och flyttar på sig så jag får sitta där. Ja, sen går jag hem, där hade jag fått ett ordentligt möblerat rum på Kungsgatan. Symptomatiskt nog, höll jag på att säga, för det var inte alls symptomatiskt, mitt emot ny dag alltså. Det var inte alls symptomatiskt. Tvärs över gatan alltså. Och det var första repetition, så ringer en telefon och det är Norbe som ringer han. Jo, säger han, vi har beslutat oss för att föryngra stämman, sa han. Herr Pettersson ska sitta till höger, till vänster, till höger om herr Widholm. Jaha, sa jag. Jag visste inte om världen, anade inte världens ondska. Jag kom ju från Paris, där ansåg mig som en stor konstnär där nere. Och jag skulle spela till radion där nere om de jävla tyskarna kommit och blivit omhöljda där. Så kommer hem här. Ja, jaha, jag anade ingenting. Så kom jag dit nästa dag och då befinner sig detta att det var sista platsen i stämma. Och på den plats jag provspelade till där satt min vikarie. Han hade ordnat det bra det där alltså. Och nu hade jag en ganska stor rutin genom kammarmusik och så vidare. Så jag var inte så. Alltså den där metoden tillämpar de inte numera i orkestern. Ser man, de sätter ungar orutinerade grävar på främre platserna. Därför att de måste ta hänsyn till konstnärliga kvaliteten framför allt alltså. Och jag satt där nere och mådde ganska kyvtjockt. Och under pausen så gick jag, ställde mig och övade en hörna för att jag var van vid det ständigt där. Spela paus. Vad fan det? Då hörde jag en röst bakom mig, en gubbe sa, har du din jävel där, kan du göra hemma? Eller sådana där tillmälen alltså. Eller en annan gång då spelade vi jag fick det med, det är inte värt att dra alltihopa för fan, det är rena exhibitionismen, det är alltså, jag vill, det där var en lite lokal färg alltså. Det var orkestern bestod av gamla restaurangmusiker, krogmusiker som hade skrapat ihop den där. Det var en gamla konsertfering. Den nuvarande konsertfering, en förnämlig elitorkester, internationell orkester, förnämliga kulturpersonligheter var det. Det är inte att jämföra med kväll alltså. Det är inte dagens filharmoniker jag talar om. Och...
Och jag tyckte, jag upplevde denna grym, och hemma, jag hade kommit ifrån alla så kallade vänner, att jag var mer främling än en lapp om man hade kommit till Stockholm. Alltså. Inte en människa talade, bara det där möblerade rummet och draperi och nyrstand bakom. Och till slut så, och jag försökte hävda mig, och jag vet att att både ordinarie och vice ordförande var uppe till direktören och påpekade att ni kan inte behandla Allan Pettersson på det där sättet och så vidare. Tänkte att detta händer i ett tjänsteverk, alltså ett verk bland tjänstemän. Och det var ingen människa som tog hand om mig, för på något sätt försökte förklara. Jag anpassade mig så gott jag kunde efter situationen. Men det är klart att jag var ingen orkesterrev, alltså. Det fanns ju ett visst fog. Jag kommer ihåg när Mengelberg kom hit, det var ett stort evenemang. Det första repetitionen, vi skulle spela Tchaikovskys e-moll symfoni, så höll han ett tal i orkestern, och då påpekade han detta, spända han ögonen var igen. Kom ihåg att en kan allt fördärva, en kan allt fördärva. Vem skulle det nu vara? På konserten under pausen, alltså, då kommer ordningsmannen Anders Hansson och säger: hörde du, Mengelberg talar vid dig. Alltså, sa jag, och gick inte Mengelberg, och Mengelberg var rasande. Så där får ni spela när ni spelar solo. När ni spelar solo, jag sa åt mig, fan, jag får ju heller spela solo. När ni spelar solo, alltså. Och det var ju, och han såg på mig med samma ögon som han sett Mahler och Richard Strauss. Fan vet om han sett Brahms också, och alla dessa. Samma ögon såg på mig. Och jag lugnade ner honom i alla fall. Så när jag vände mig om med dörren gick, så vände jag mig om. Då stod han och tittade så här. Och jag bara, fan, nu är det därför. Och så det låg, men det var andra dirigenter. Jag kommer ihåg Isidor Bråven dirigerade för fullsatt hus. Han gick ut och in och ut och in, jag kommer inte ihåg vad det var för något. Så stannar han till sist vid altfjolstämman och pekar på mig och säger: ni ska spela solo, ni ska spela solo. Sen nästa dag på repetitionen så var det likadant igen, att det var den gamla svenska vardagen igen, alltså nummer Pettersson, alltså. Satt du längst bak hela tiden? Längst bak, alltså. Gjorde du det hela tiden? Ja, visst. Vänta, jag ska veta. Till slut gav jag fan öva. Jag slutade öva. Jag bara stoppade in för fiolen. Men jag kunde ju så in helt mycket. Så jag kunde ju spela stämmorna baklänges. Så var ingen risk för att jag skulle skjuta min tjänst. Och jag köpte kackspel. Jag gick upp till Sverigemästaren Erik Lundin på Drottninggatan. Jag köpte kackspel. Han valde ut dem själv och åt med omsorgsfull. Som det vore små barn. Så här, vi tittade på de vänner på. Det var fina pjäser. Och sen att jag gick hem efter repetitionen och spelade kart med mig själv, alltså. Så jag både vann och förlorade. Det var underligt drama. Och det var ju vad jag behövde, alltså, som kompensation. Och schack, det är kontrapunkt, alltså. Alltså på sätt och vis tog jag upp min kontrapunkt igen från 30-talet där. Det är ett underbart spel. Men det är för underbart att man förlorar. Så jag måste ju sluta med att man förlorar. Man kan ju, och under den där tiden, alltså, så vaknade, och människor här, de slutade upp och hälsade på mig. Och professor Lalo Morales, akademisk, han hälsade inte på mig när jag träffade honom. Och min gamla kontrapunktlärare tog tillbaka titlarna. Men det var nu tonsättaren från 30-talet nu som började sticka upp, alltså. Så på något sätt var det hela låg en symptomatik i det hela. För jag, alltså, denne instrumentalist, han skulle stjärna, jag var ju soliststjärna egentligen, var inte mer, jag skulle sitta med en orkester, skulle stå framför orkestern. Han bröts ned, alltså, successivt, för att lämna plats åt den andra begåvningen, tonsättarbegåvningen. Under hela 40-talet så arbetade jag med detta för att skaffa mig en teknik, alltså. Och jag sa mycket, om jag hinner att komponera, det bryr jag mig inte om, men jag måste skaffa mig ett medel, alltså. Ett medel kostar vad det kostar vill, alltså, för jag har ingen medel lyot med, så det är väl ingen del. Jag har nämligen hatat amatörism och dilettanteri, alltså, hela mitt liv.
det där att vad är det som man brukar tala om, brinnande buskar som ingenting kan, alltså det ligger mycket sanning i det. Och så att då hände det märkliga i konsertföreningen då när jag hade instrumentalisten hade gett upp, så kommer då erbjuder Norrby Garli, kommer fram en dag under en paus och erbjuder mig att ni får den där platsen där framme i första pulten och så får ni spela hur mycket solen ni vill med orkestern. Då svarar jag, ni kommer 7 år för sen. Alltså jag får definitivt sätta mig på sista pulten, för där hade jag flyttat upp några pinsteg där under tiden. Och då och de gick mig till möte, så där satt jag till jag slutade konsertföreningen på sista pulten alltså. Och nu måste jag säga det att sammanträffet med Blomdahl hade en kolossal betydelse, en mycket stor betydelse. Därför att det var ett moraliskt stöd på något sätt, alltså det var väldigt betydelsefullt. För han accepterade mig som tonsättare i orkestern, gällde jag ju bara för att vara alltså han det var tidigt om morgnarna före konsertföreningens repetitioner som vi träffades där på Drottninggatan en gång i veckan. Och vi var också in på det var hela den där hindemitska stolen, så gick vi in på Krenigs tolkningssystem, alltså det där som Leibowitz kallar för kriminellt tolkningssystem. Det är ju inte Schönbergs logik och allt det där, utan det är en slags ersats alltså. Och sedan till slut var det dags att lämna Blomdahl, så att början på 50-talet, var 51, då fick jag känsla på konsertföreningen och då reste jag till Paris. Det var tredje gången alltså. Och Knut kontaktade mig, började från Honegger och Leibowitz, för att fullända det där medlet alltså. Kom du igenom Leibowitz då? Om jag kommer igenom? Ja, men tacka fan, för jag kommer... Annars hade jag inte kommit hem om jag inte kommer igenom. Leibowitz sa att ni kommer att skriva som Mozartson. Han menar, ni har sån teknik och jag ska vill dirigera era verk, sa han. Han anade väl inte förmodligen vilka verk jag skulle skriva. Det var inte precis enligt hans ideologi alltså. Det var ju han som hade fått Schönbergs kompositionsmetoder med sina böcker som spred sig som farsot över hela världen. Men de flesta kunde inte knäcka böckerna, bland annat inte här uppe. Och det fick jag höra när jag kom hem, för han var för svårknäckt. Men han var låg, det var enligt med Schönbergska logiken alltså. Man kan säga att det var ett ordnat kav som Schönberg försökte skapa. Men han gick för långt alltså. Och han kom ändå inte från det gamla traditionella. Till exempel han hade de gamla formprinciperna kvar, sonatform och allting. Och sedan etablerade jag mig här på Åsögatan som tonsättare, definitivt slutade konsertföreningen alltså. Och etablera mig som tonsättare. Så var det med den saken. Kort och gott. Vad är det du skulle fråga om?